tvillingbror som ser ut som jag. Han har samma kropp men hans själ är svag. Han går utan jobb, han tar knark och svär. Han torterar djur med ett luftgevär. Han kastar snus på folk som passerar. Han sprider film där han masturberar. Och jag tror det kommer gå snett en dag för min tvillingbror som ser ut som jag. Jag har en tvillingbror som är kriminell. Han checkar in som mig och förstör hotell. Han ropar yes på bio när gamla dör. Han säger negerboll så att människor hör. Han går och slår gravida på magen. Han visar under livet för lagen. Och det har börjat leda till obehag att min tvillingbror ser ut som jag. Han har snott mitt namn, han har snott mitt pass och min flickväns famn. Medan jag blivit inlåst för ordningsbrott som min bror som ser ut som jag begått. Han visar inga spår utav ånger. Han reser runt och stjäl mina sånger. Så fall ni ser en Ola Aurell på scen, är det han så gå fram och knäck hans ben.